Tjenare och hjärtligt välkomna att vara tillbaka då till dagens avsnitt. Ja, men titta vad jag har på golvet. Gammal äcklig B18 motor. Nej, det är inte en äcklig B18 motor, men det är en motor i alla fall. Det tar lite sådär, jag kände bara att nej, det tar lite för lång tid för att få hit lite grejer ifrån den här, ja, den motorn jag håller på att renovera. Så tänkte jag säga nej, jag får väl släppa in nästa ök. Så det här är ju då en B18 motor som satt i min kombi faktiskt. Det här är originalmotorn till kombin. Så jag tänkte jag skulle starta upp den här idag. Och så kan jag koppla på växellådan och allt sånt där. Jag ska bara sätta fast det är mycket grejer kvar som ni ser. Jag har ingen grenrör, jag har ja, så det blir lite, sätta dit en vattenkran där också för jag måste sätta dit ett kyl och det, ja. Jag kommer ta en stund och plocka ihop det här, men jag sätter dit i alla fall koppling och utramplingslager och alltihopa, så hänger vi dit växellåda. Så får vi palla upp växellådan med någonting så att han kan stå och gå. Jag tänkte jag skulle rulla ut det sen så han får stå utanför och gå. Koppla på kyl och så vi kan liksom testa växlarna. Det hade varit lite roligt. Men innan det tänkte jag faktiskt att jag skulle ge min 70 faktiskt ett litet lyft. Jag köpte två såna här. Ja. Köpte två såna röda. De är ju snygga alltså. Men ja. Och så köpte jag även ett knutkors. Som ska då vara till min kortade kardan. Jag har min kortade kardan ligger här. Den har redan kortat och gjort klar. Så. Jag ska bara skicka in den på balansering. Men jag tänkte att jag sätter dit ett nytt knutkors i alla fall. Det är ju. Sen får han göra vad han vill där sen. Men då är det ju nytt. Jag tyckte det blev rätt skapligt faktiskt. Det blev väldigt rakt. Ja, nog om det. Jag ska bara jag ska gå ut med de här nu tänkte jag. Jag har nämligen limmat de andra som sitter på min 70. De har limmat säkert 7 eller 8 gånger. Men nu börjar det faktiskt ge upp. Åh, vilken sol. Morgonsol är ju underbart. Så vi går bort till min 70. Han behöver nämligen ha kärlek när det gäller just baklampor. Här ser ja. Jag tycker synd om mig faktiskt. Jag har släpat på det här länge nu kan jag säga. Byta baklampor, det är inte så. Det är inte raketforskning direkt. Men ack så viktigt. Och jag har inte dragit åt dem här nu då. Eftersom det är ingen idé. Jag ska bara byta glaserna. Så att nej, jag har limmat dem här nu säkert 7 eller 8 gånger. Men satt den så in i helvetskuppen. Det är att jag har limmat med både buntband, jag har limmat med plast och jag har limmat med, ja, you name it. Allt som verkligen går, som ni ser. De här har gjort sitt. Och då är det den enda som sitter fast till och med. Jag hänger den där, så jag hämtar en 10-11 där bara. Ni får hänga med. Ja. Nej, det händer lite grejer. Det är rätt kul, äntligen. Rätt trådigt och inte ha något att göra, men nu känner väl jag att jag har något att göra. Jag måste byta dem. För de får dålig kontakt ibland och sånt där. Så att ja.
Tänkte om jag kunde ställa det lite bättre här. Och där har vi blyersättningen. Det är grejerna. Kanske ni tänker så här, varför bytte du inte gummipackning för jag då? Nej, jag behöver inte göra det. Som ni ser själva. De här har gjort sitt. Kanske ni ser själva va? Här är limmat och gejat och... Ja. De är inte vackra alltså. Nu har vi en gummipackning. Så jag bara vika över de här. Det är synd att du tog med den då. Jag får hämta en liten näbbtång där bara. Kommer alldeles strax. Jaha. De här är ju lite speciella eftersom jag sitter, kanske inte ni ser så bra där, men jag gör så då. Så. Sitter ju såna här små vikta plåt. Måste man vika undan för att få den själva glaset här så att jag har suttit här ett tag. Så där. Så fjölar vi den nya. Ja då. Så. Lägger vi den på rätt ställe bara så blir det geschwint. Så. Så. Och så klickar jag. Åh gud vad fint. Oj oj oj. Det blir så vackert. Så. Och så. Så där. Då har vi gummipackning. Nu är den gamla skruven kvar där. Och sätter tillbaka gummipackning. Så. Och så gör jag likadant på andra sidan naturligtvis. Så. Det är ju det att lyktsargen ska sitta på insidan så att säga. Så lägger man dit den. Och så placerar man den i varje skruvhål. Så. Så. Monterar tillbaka muttrarna. Ja. Så. Kom igen. Så där. Sen lyfter man upp den och lägger den precis där man vill ha. Ja, jag klickar fast fint.
Jag tror det är så här att anledningen till att de här pinnarna går av, det är nog bara för att man drar åt så in i. Man drar åt alldeles för hårt. De ska ju bara sitta där liksom. Det är samma sak med reflexerna när man sätter dit kattögonen. Jag brukar bara liksom trycka med handen och så dra åt med mutter på baksidan. Jag står inte med någon nyckel och drar åt mig utan. Så. Gud vad fint. Vad fint. Vad fint. Men det är exakt lika dåligt. Om inte värre kanske. Den är ju kass. Den är också kass. Jag tror nämligen alla de här är av. Ja. Nu förstår du själva varför jag är tvungen att byta dem. Den här har varit limmad många gånger kan jag säga. Jag stoppar in den istället i där så får jag få ut den här. Ja. Den här stackars bilen, han behöver också ha lite omvårdnad. Jag tog av vi får ta hand om våra bilar. Så är det ju naturligtvis. Måste jag ha den muttrarna. Det var lättare sagt än gjort där. Och där har vi en i alla fall. Får jag nog gå in till bänken och lossa dem. Nu har vi en i alla fall. Ja. Den gick lätt och bra. Hej. Så. Det gick tungt och fint. Så. Och där så. Så där. Den här har ju sett sina bättre dagar i alla fall, det är ju så som är säkert. Ja. Men sånt här mys, det kan man faktiskt göra så här på en liten halvkall höstmorgon. Faktiskt. Det blir rätt fint. Vi behöver ta några lampor och grejer och bröd. Så. Och där har vi den. Så. Kolla vad fint. Det blir så ny. Det var en anledning då.
var en evetet plåtbläck där som inte vill vika sig. Så ja, nu kommer han. Så. Så. Då tar vi gummipackning. Vad härligt med nytt. Jag vet ju att såna här finns ju också i glas. Alltså nos. Men de som har dem betraktar ju det som guld. Men jag betraktade guld som guld. Faktiskt, om jag så är ärlig. Så, då ska vi se. Då ska vi alltså ha den uppåt. Jag putsar lamporna lite. Så. Den ska ju vara uppåt, naturligtvis. Blinkersen är ju en fördel att ha uppåt. Eller hur? Kan vara en fördel. Det hade varit nice om jag hade blinkat där nere. Så. Så. Nu lägger vi in där han ska vara. Sen hade jag ju en skruv kvar som satt på den här. Aj! Man luckar det. Åh, där kommer han. Sådär. Och där sätter vi den. Kolla vi så att det linjerar bra. Tycker jag absolut. Det gör det. Så. Och sen det last nutt. Så där. Har vi bytt. Gud så bra. Kan man ha som han är lite så, han är lite vrång den där ibland, men så där. Gud vad gött med nya lampor. Jag har nog väntat på i kanske 1,5 år. Ja, man får ju ta hand om det så fort man upptäcker det. Nej, de här var inga vackra alltså. Se själva.
Jag har limmat med både buntband och gammalt mög. De har gjort sitt, kan jag säga. De skickar vi. Jag vill inte ha dem i alla fall. Ja. Så. Nu kan jag fortsätta med det jag tänkte göra. Ja. Men det ska bli skoj sen när man kan liksom provsätta. Just det, jag har inte ni sett den. Men här står växellådan i alla fall. Med lite skynke över sig. Det var fint. Ah, visst är det vackert. Visst är det vackert. Här kommer det lite olja. Och det är färsk och fin olja. Det är härifrån. Och det var därför jag igår så var Peter iväg till KL Racing i Falköping. Jag litar faktiskt på dem. Men jag behövde ha en ny tätning då till den ska ju sitta här i sen när man sätter dit hastighetsmätarvajern. Jag tror jag har en sån anslutning där som man kan skruva dit. Men jag vet att det sitter nämligen ingenting här just nu. Han ska sitta så då. Sen kommer ju hastighetsmätarvajern. Eller så är den åt andra hållet. Så som han var naturligtvis. Så. Så ser det vara. Det är ju tätningen då. Sen skruvar man ju dit hastighetsmätaren. Men du ser. Jättefin olja i. Mys. Mys. Det är maskeringen kvar ifrån. Där står M41. Nej, jag har hällt i olja in också. Så att det är klart. Det är 1,6 liter i. Och sen så vet man ju skillnaden på om det är en äkta M41. Då ser man att den pluggen är där. Då är den äkta. Är det inte äkta, då är han där nere. Det är liksom den biten som skiljer faktiskt. Men så det här är en äkta M41. Sen har jag testat även solenoiden. Har jag testat. Så den klickar ju. Och så har jag även justerat den där inne. Sen drog jag faktiskt kabeln så här. Sen vet jag inte om det är 100% rätt. Men jag vill jättegärna ha så lite brytningar i kabeln som möjligt. Egentligen skulle den ju hängt ut här då och så runt. Men jag tycker faktiskt om att den ligger där. Så hade jag velat ha i så fall. Att den ligger liksom och följer den så fint upp där. Det blir inga vibrationer där överhuvudtaget. Nej, kul. Men det ska bli spännande att koppla upp den. Jag ser att det har läckt lite på golvet här. Det är bara för att den här inte tätar. Eftersom det är fullt med olja i nu. Men. Huvudsaken är att det är olja i. Då ska vi se vad vi hade på agendan nu. Ja. Det blir lite rätt så långt avsnitt faktiskt. Det var lite tråkigt men ja. Så kan det bli ibland. Jag kollade liksom på hur långt jag har filmat och så såg det 24 minuter. Tänkte får jag runda av då så får jag fortsätta att pula med den här. Jag ska bara sätta i ett grenrör. En äcklig generator, en fläkt. Så att jag bara får allting till att rotera och så hälla i vatten och såna här grejer. Sätta dit en startmotor, fördelare och tändstift och för jag vet att den går. Jag har kört den. Jag startade upp den när jag köpte kombin för 2 år sedan. Nu startade jag upp den motorn. Och han gick jättefint. Eller ja, jättefint kanske han inte gjorde. Men han tickade lite grann. Men det kan ju vara bara justera av ventiler. Så att, Men tack för att ni tittade i alla fall. Nu fick ni se om jag bytte baklampor på en Amazon. Det är inte så komplicerat. Men det är ack så viktigt nu när vintern kommer att vi har våra lampor och sånt. Så det fungerar för trafiksäkerhetens skull. Och för våra trafikanter. Ja, så man har bra jord och sådär så att det funkar och det blinkar och lampan lyser.
Ja, ni får ha det så underbart dag, så hörs och syns vi. Hej! Ja, ja.